Hallå internet! Eh, en sak idag säger jag inte längre, god morgon internet, det är för att jag har möten i svin utan nästan varenda morgon nu, då pratar vi alltså fem på morgonen. Globalt företag, heja! Men, eh, eh, så det, det får när det blir istället och det kan då betyda att det kan komma så här mitt på blanka eftermiddagen och att jag säger hallå internet utan att på något vis försöka stjäla den gamla klassiska hallå Internet-frasen. Eh, men det var inte det vi skulle prata om naturligtvis. Först, eh, kul med så mycket uppmärksamhet runt Klarna-siffrorna igår. Det där behöver vi fundera på. Eh, det händer saker varje dag som för min att explodera och, och just nu så var det till exempel Alibaba Group som droppade en modell som kan förvandla stillbilder, porträtt till eh, rörliga figurer. Och det har vi kunnat göra länge men det som är så snyggt nu är hur expressiva de är. Alltså hur mycket känsla och liksom hur de på något vis ögonrörelser, leende, bröstkorgens höjning när de andas. Allting stämmer så väl överens med musiken, eller med, med ljudet. Och jag delade med mig av en, en video där en AI stillbildsversion av Mona Lisa sjunger Miley Cyrus flowers. Och det är så bra så jag bara dör. Eh, kika på det. Men det jag ska prata om idag det är det jag håller i handen just nu. Ni som bara lyssnar ni kommer inte att se det här men det är alltså en jätteliten eh, täckprylen, jätteliten hårdvara. Eh, jag skulle lätt kunna hålla tio sådana i handen, så liten är den. Den är nästan för liten för mina fumliga fingrar. Eh, men den heter Camelon Ultra och det är en RFID och NFC-emulator kan man säga. Så att eh, väldigt kort förklara, att jag tar en av mina åtta såna här, eh, elbilsladdningstaggar. Och så läser jag in dem i denna här och sen så tar jag eh, mina åtta elbilsladdningskort som då är lite mer avancerade och så läser jag in dem i den För den kan rymma, eh, där är åtta platser och på varje plats så kan jag emulera en eh, enklare tagg och en lite mer komplicerad tagg kan vi säga. Så jag, jag läser av dem helt enkelt med den här och sen kan jag då bara bläddra här via en liten A och en B-knapp till vilken position jag vill läsa av. Och så lägger jag det emot kortläsaren eller emot dörröppnaren eller vad det nu är för någonting och så kan jag kliva in. Det har jag kunnat göra ett tag med min Flipper Zero. Ni vet den här som ser ut som en liten leksak, den här orangea prylen. Eh, när vi är färdiga här ska ni googla både Flipper Zero och ni ska googla den här eh, Camelon Ultra för att se vad de, vad de är för någonting och hur de ser ut och vad de kan göra. Men där Flipper Zero är mer ett sånt här eh, schweizisk armékniv för hackers och den som vill liksom gräva ner sig djupt i det här så skulle jag nog vilja påstå att den här Camelon Ultra det är min vardagskompis istället. Eh, jag använder den faktiskt på riktigt för access till alla ställen där jag normalt sett använder kort och den är, den är faktiskt bättre än Flipper Zero när det gäller att kunna emulera olika sorters kort med olika kodningar och, och så vidare. Helt magisk! Och varför tycker jag då att detta är så intressant? Jo för att det här är ju, det är ju inte bara så att det sker mjukvaruutveckling och det är ju inte bara så att det är stora AI-modeller allting handlar om. Utan det sker massor med hårdvaruutveckling också. Och mycket av den hårdvaran som utvecklas idag, den, den ett, den kan göra det man ber den göra eftersom den är AI-enabled. Men också hur det här utvecklas. Och nu är då den här, den här Camelon Ultra, den byggs i Kina men den är utvecklad av ett internationellt team av, av nördar som gör det här tillsammans. Allt allting är open source. Alltså inte bara programvaran här utan eh, hårdvaroritningarna allting får liksom så, om du vill bygga den här i Söstala eller i Säffle istället så kan du bara ta ritningarna och sätta igång och börja bygga. Så du behöver inte köpa den från Kina om du vill. Och när den här blir ännu lite mindre, ännu lite plattare, sitter i mitt mobilskal, då kan jag verkligen liksom kasta bort alla de här korten. Då behöver vi inte vänta på att laddbolagen ska komma överens och börja roma med varandra så att vi kan liksom lösa upp den här komplicerade laddinfrastrukturen eller att Nordic Wellness här ska komma överens med min bostadsrättsförening så jag kan använda samma kort eller telefonen för att komma in överallt. Utan då, då kapar vi det hörnet genom att lösa det själv med hårdvara så länge. Eh. Och det här är, är superhäftet när man liksom funderar på all hårdvara dedikerad som vi springer och släpar runt på och inser att vi relativt snart kommer kunna packa ihop allt i ett enda paket istället. Då händer det något i mitt huvud i alla fall. Vad händer i ditt huvud? En sak idag, vi ses imorgon.